Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Vindtornet. Greta och hennes familj ska göra en liten utflykt. Greta, George, idag ska vi göra en utflykt till vindtornet. Vad är ett vindtorn, pappa? Det är ett torn som ligger högt uppe på en kulle. George tycker om torn. Vindtornet låter som en tråkig utflykt för pojkar. Nej, Greta, du kommer att gilla det. Det är en fin utsikt från vindtornet. Man kan till och med se mormor och morfars hus. Wow, då åker vi! Jag läser kartan, så får mamma köra bilen. Vill du verkligen det? När du läser kartan så åker vi alltid vilse och du blir grinig. Vi åker inte vilse. Och jag blir inte grinig. Vindtorn, nu kommer vi! Är vi framme snart? Inte ännu. Åh. Vill ni leka en lek? Ja, tack! Vi leker speja på saker. Okej, jag börjar. Pappa Gris ska i hemlighet titta på en sak och de andra ska gissa vad han tittar på. Jag spejar på en sak som är alldeles röd. Röd? Min klänning! Den är röd! Nej, det är inte din klänning. Bilen! Just det! Vår röda bil. Min tur! Jag spejar på en sak som är blå. George t-shirt. Nix. Är det något i bilen? Nej, ger ni upp? Ja. Himlen, den blå himlen. Jag vann. Pappa Gris, vet du vad vi är? Jag vet exakt vad vi är. Men ändå så ser den här vägen inte likadan ut som på kartan. Åh, pappa Gris, vi är vilse. Vi är inte vilse. Så hur ska vi åka för att komma till vindtornet? Ett ögonblick bara. Jag vet. Vi ringer till mormor och morfar. Vi behöver inte ringa till mormor och morfar. Jag ska hitta till vindtornet om det så ska ta hela dagen. Vi har inte hela dagen på oss. Hallå! Morfar Gris här! Morfar Gris, vi har kört vilse på väg till vindtornet. Jaså! Är det pappa Gris som läser kartan? Ja, pappa Gris läser kartan. Och han är lite grinig nu. Jag är inte grinig. Det här är bästa vägen. Kör huvudgatan tills ni ser vindtornet uppe på kullen. Tack, morfar Gris. Vi följer huvudgatan och håller utkik efter vindtornet. Som jag sa. Titta! Är det där vindtornet? Ja, det är vindtornet. Kom igen nu, bil. Duktig bil. Du klarar det. Hurra! Greta och hela familjen är framme vid vindtornet. Wow, det är stort. Vi går in. Utsikten från tornet är fantastisk. Wow! Vilken strålande utsikt. Mamma, är det där mormor och morfars hus? Ja, det är det. Oj, vad långt bort. Vi tar en titt i kikaren. Får jag titta först, snälla? Ja, men sen måste George få titta. Wow! När man tittar i kikaren ser allting större ut. Jag kan se mormor och morfar. Titta, George! Mamma Gris, morfar Gris. George vinkar till mormor och morfar. Dumma George. Mormor och morfar är för långt bort för att se att du vinkar. Jag vet, vi ringer dem. Hallå! Morfar Gris, vi ser er från vindtornet. Vinka till oss. Mormor och morfar vinkar till oss. Jag älskar vindtornet.